JRK på plats på Gothic Park Academy för sista gången. I alla fall för den här gången. Berätta. Nej, men det känns konstigt att komma hit och nu har jag inte varit här på 2 månader typ, men, ja, men lite sorgligt ändå. Jag har ändå varit mitt hem nu för senaste 2 åren, så 1,5 är vad det blir. Så att, ja, men jag är redo för nya äventyr. Vad är det som väntar nu då? Nej, men jag har signat med Chelsea, så kommer ansluta dit nu i sommar. Så blir sista gången här, för ett tag i alla fall, så får vi se. Mm. Tråkigt för oss, men vi är jätteglada för din skull. Hur skulle du vilja summera tiden här i Häcken? Nej, men jag kom hit från Rosengård där jag inte hade så mycket speltid och kände väl direkt att jag fick mycket förtroende och kände att Häcken var verkligen rätt klubb för mig. Och de kom och tog in oss med öppna armar och det har verkligen varit hem och känt mig otroligt trygg här. Och Häcken har hjälpt mig otroligt mycket med min fotbollskarriär, men också just det här känslan av att man känner sig trygg på sin arbetsplats. Så att, ja, jag har varit en enorm tacksamhet och det har gått upp och ner. Jag började med att vinna cupguld och sen så mindre bra i ligan, men fått varit med om Champions League-äventyr. Och, ja, det är mycket jag varit med om och oerhört tacksam över den här tiden. Vad är ditt bästa minne då? Ja, men det måste nog ändå vara cupguldet och få bli Häcken först och främst och sen att få vinna tillsammans med Häcken. Det var en jättespeciell känsla. Mm. Du kom ju till Häcken, eller till Kopparberg som blev Häcken sen då, men vad har du att säga om din utveckling här i Häcken? Den har gått spikrakt uppåt skulle jag säga. Känner att jag har fått vara mig själv igen, fått ut mina spetsegenskaper och använt på rätt sätt. Och ja, det här senaste året nu under våren så är det väl då jag verkligen har börjat med produktionen också, gjort poäng och både mål och assist. Och det har verkligen varit en kurva uppåt och det har känts jätteskönt verkligen. Mm. Avslutningsvis, vad skulle du vilja säga till alla supportrar och stödet ni har fått under den tiden du har varit här? Nej, men Häcken har varit en helt otrolig förening på alla sätt och vis. Alla fans vi har haft, minns Rosengårdsmatchen förra året, Champions League. Det har varit ett otroligt stöd. Egentligen varje match har fansen varit där och sjungit över 90 minuter. Och jag hade inte ens kunnat tänka det här innan. Så det har varit bara en otroligt liksom, positiv överraskning från start. Och ja, man har verkligen känt att de har varit med oss hela vägen och jag vill bara tacka alla runt omkring som har varit med på ett eller annat sätt otroligt mycket och verkligen tack för att ni har gjort den här tiden till den absolut bästa i mitt liv. Får vi se det i Häcken framöver? Det hoppas jag och tror jag framförallt, absolut. Tack så mycket Johanna, tack för din tid här och lycka till på ditt nya äventyr. Tack så mycket.